Hola, senor Gröndahl. Hallå, är det? Hej. Tjena. Snygg hatt. Tackar. Välkommen till Spanien. Gracias. Varmt och skönt. Ja, verkligen. Mm. Varmt i alla fall. Du har stått och väntat länge. Ja, jag har stått ett tag. Bra. Mm. Bergen. Okej. Okay. Bergen. Ja. Det är ditt jobb i det här programmet. All right. Du ska upp i bergen. Vad roligt. Till stället som heter Ronda. Plingar den någonting klocka kanske? Det gör det. Mm. En tjurfäktningsklocka plingar exakt, på något sätt. Exakt. Någonting med tjurfäktning. Ja. Oh. Ah. Ah. Hyrbil. Hyrbil. Hyr-BMW. Hyr-BMW blir det. Okay. Funkis. Ja, det tror jag. Ja. Jag har mycket att välja på. Jag gör så gott jag kan. Ja, det är bra. Mm. Vad härligt. Men du, läs på lite om den här vägen upp till Ronda. För du, ja, you're in for a treat kan jag säga. Vad roligt. Mm. Ja, men det ska jag göra. Så går jag och fixar mitt. All right. Hörs. Okej. Okay. Var står bilen då? Jag håller på att googla den här vägsträckan nu från Marbella till Ronda. Den är ungefär 6 mil lång och har 365 kurvor. Richard Hammond från ett konkurrerande motorprogram, han har listat det här som en av de 5 bästa vägarna i Europa. Och det känns ju jätteroligt att få provåka en sån. Däremot så är det lite läbbigt också, för den verkar ju vara totalt livsfarlig. Med, det står här att det är blommor och levande ljus i var och varannan kurva och en jättemassa många olyckor som har inträffat. Så ja, lite liksom spark blir man ju också när man ska ge sig ut på något sånt. Yes! Z4 2,0. Nice. Det här blir nog bra, tror jag. Jag gillar den här generationen Z4 faktiskt. Och det här känns som ett trevligt spesat exemplar. Snyggt med det här tobaksbruna. Sen är det automatlåda. Vad jag vet så finns de nog bara med automat. Men det får väl duga. Här sitter i alla fall sådana paddlar. Och så plåtkabb, fälla taket. Det blir väl bra på den där bergsvägen, hoppas jag. Off we go, tror jag. Se vad det är för vägarna hittat då. Micke. Spanien, Andalusien. Första gången för mig. Vad är det här för ställe egentligen? Och vad ska vi tro om bilen? Är den ett bra val för denna strapats? För att få lite på fötterna om just det här exemplaret har jag gett mig ut på internet. Där finns det sidor som, om man matar in chassinumret i en ruta, visar hur bilen spesats. Tobaksbrunt läder var det då rakt inte. Valnöt är det. Det ser ju alla. Den 8-stegade automatlådan visade sig vara ett tillval. Manuell låda går alltså att få. Hela midjevitten är draperad i safirsvart metallic. Så var det med det.
det är verkligen något visst med att köra vägar man aldrig har varit på tidigare. Nu varnas det för stenras och kringelikrokar, så jag gissar att det blir väl etter värre här. Det börjar bli riktigt skarpa böjar. Värre förresten. Det är precis vad vi vill ha. Vi ska ta och skifta här till sportläget. Jag vet inte exakt vad det här sportläget innebär, men brukligt är ju att bilen styvar upp sig lite grann och svarar lite snabbare på tilltal. Håller på växlarna lite längre. Jag kan köra med paddlar, jag har inte prövat det än, men vi kommer väl dit, tänker jag. Vi har ju en bit att tryggalägga. Det känns inte så mycket som en turbomaskin heller. Här används någon teknik som kallas för twin scroll. Och jag ska helt villigt erkänna att jag har inte koll på exakt hur det fungerar. Men jag kan i alla fall konstatera att det inte är någon märkbar liksom puckel. Det finns såklart lite fördröjning från botten när du ger på. Men när du väl liksom är igång så upplever jag inte att det är någon fördröjning i kraftleveransen. Alltihopa lirar väl. Mjukt. Han har fixat det här otroligt bra, den där demonproducenten Landelius. Och jag har kommit på vad det är han är ute efter. Jag är nästan helt säker på det. Så här ligger det till att vi har i varje säsong av Asfalt försökt att göra någonting i ett avsnitt som är tillgängligt för dig som tittar. Och det här är ju inte så avancerat. Det är en flygbiljett till Malaga och en hyrbil. Och en upplevelse som är så otroligt mycket bättre än att ligga på playan och bara bränna sig. Det ska han ha heder för. Hela grejen egentligen, att få ge sig ut i världen och köra goa bilar, det är något jag alltid velat göra. I stundens hetta är det ett faktum som på något vis riskerar att tappas bort. Det får ju bara inte ske. Jag har stannat till lite. Jag måste få vara lite mitt i den här upplevelsen. Så jag stannade till där. Jag tyckte att det var lite halvskaplig utsikt. Jag tänkte att vi skulle ta och prata lite form. Jag har läst på lite grann. Designern till BMW Z4 generation E89, som den här heter på fackspråk, heter Juliane Blasi. Och hon hade en tanke om att den här bilen skulle bära mänskliga former och vara atletisk. Och jag tycker absolut att hon har lyckats med det. Ovansidan är nästan platt, men profilen, det finns en linje som går hela vägen här från främre strålkastaren, ja, inte riktigt hela vägen, men nästan bort till bakhjulen, där en annan linje tar vid och liksom sätter någon slags kraft över bakhjulen. Klassiskt sportigt drag, men det funkar så otroligt bra. Det är flödande former. Den ser ut att gå snabbt redan när den står stilla. Och den största bedriften av dem alla, det är att den här bilen är otroligt snygg också med taket på. Asfalt är tillbaka om en liten, liten stund.
åt ena sidan sluttningar på över 1000 meter. Å andra sidan lika mycket bergsida. Det är häftigt vilka platser det finns på denna planet. Det är bara synd att det är så sällan man verkligen tar sig för och gör den här typen av resor. Bilsemester, bilsemester, bilsemester. Mer bilsemester åt folket. När jag var liten så åkte vi jättemycket i Europa, men då körde jag ju aldrig själv. Då var det ju pappa bakom ratten. I någon gammal dammi, Saab 900 eller någon Volvo av något slag. Men det finns ju fördelar med att bli äldre, helt klart. Ja, det är ju helt magnifikt alltså. Ser ni det? Den känns jättebra, bilen. Det gör den. Det är en hyrbil. Du kan också sitta här. Om ni tycker att det ser ut som att jag håller ett hyfsat tempo, så skulle ni bara veta vad jag ser. 8 meter framför mig så har jag en Volkswagen Charan med öppen bagagelucka. Och en fotograf i bakluckan som flyger som en vante fram och tillbaka. Skyddsombudet tror jag skulle ha en del synpunkter på den arbetsmiljön. Men han är ju inte här. Produktionsteamet, det är dagens hjältar, det kan jag säga. Den kränger! Kurvorgen närmar sig sitt slut. Tråkigt, tycker jag, medan bakluckefotografen Mikael Hellström nog tycker annorlunda. Nu ska vi se vad Ronda har att erbjuda. Och om vi kan lokalisera herr Landelius. Han sitter säkert med solsvedd panna och sippar sangria någonstans. Det jag hittills sett av Ronda, det känns inte som en sån där semesteridyll. Det här är en annan sida av Spanien, lite ruffigare, lite skitigare. Men det finns ju plats för sånt också. Jösses. Jag tar tillbaka det här jag sa tidigare om att Ronda kändes
lite skavt i kanterna. Det här är fantastiskt. En gammal, gammal stadskärna, kullersten. En härlig, vacker bro kör jag på just nu. Omgivet av bergen i alla ledder. Och här kommer det såna här, jag vet inte om de är typiskt spanska, men såna här vackra bågar. Känns som att Zorro skulle kunna bo här någonstans. Jag är så ödmjuk faktiskt inför att få göra såna här saker. Jag hade säkert inte hamnat här om inte Micke hade ordnat det här så himla bra. Jag tror att vi ska jobba mer så. Överraskningsmomentet är jätteroligt. Oh. Jag har aldrig kört en väg som var så spektakulär som den här. Vad roligt. Ja, det är inte den coolaste bilen, men den funkade bra tycker jag. Men vägen, det började ju tidigt där nere vid foten och höger, vänster om vartannat. Sen blev det ju en helt annan upplevelse när man kom över trädgränsen där uppe. Och de här vyerna, jag glömde faktiskt bort bilen lite och bara tog in omgivningarna. Mm. Men jag ska säga en grej, att jag tycker att det här överraskningsmomentet, det är sjukt roligt. Det är jättebra, det är mer sånt liksom. Kan vi låna? Lite svårare kanske inifrån bilen ibland så här, man liksom inte är förberedd, man får ta det lite på fly och sådär. Men väldigt roligt att jobba med. Men du, det här kan ju vem som helst göra. Ja, precis. Och det kostar 3000 kronor cirkus för en dag. Ja. Det kan man väl rekommendera till folk. Alltså, för de pengarna kan jag säga så är det ju en rejält bra upplevelse. Mm. Nu var inte det här största motorn och allt det där. Men 3000 spänn och köra, det är någon sportbil. Visst är det? Ja, väl investerade pengar. Mm. Bra. Tack. Då rekommenderar vi det. Ja, ja det gör vi. Vad säger de att stanna i Spanien 2-3 dagar till? Ja, det är ingen... På tal om överraskningar. Ja, precis. Vad har du då har jag något i min lilla låda till dig, vet du. Det har du. Svensk serietillverkad sportbil här nere i Spanien. Oj. Vad kan det vara? Du är sjuk om du har fixat det. Ja, vi får se vad du tror att det är. Ja, jag har lite tankar i alla fall. Fundera på det. Det ska jag göra. Så tar vi det nästa program. Ja. Ja. Thank you.